Hej alla hundvänner! Jag och Benji, vi har ju varit och tävlat klass 1 i nosework. Och då tänkte jag kunna berätta lite om hur vi tänkte och hur vi gjorde. Men problemet är att vi var på ett sånt spännande ställe tydligen, så att där fick man inte fota och filma. Så då tänkte jag att jag ska visa på min andra talang, rita. Nåja, ni ska få se lite hur områdena såg ut och hur jag tänkte när jag liksom såg dem på banvandringen. Hur jag skulle lägga upp strategin och sånt. Och kanske kan det vara till tips för dig. Vi började med utomhussäket. Och så här såg det ut. Det var liksom ett innerhörn av en byggnad. Den här väggen och den här väggen såg ut som sån här, ja, en ganska vanlig tråkig vägg med en liten kant så. Och sen var det olika lastpallsdetaljer som var utställda. Och det här var såna, ja, men kubformade lådor eller vad man ska säga som också ingick i söket. Här var det liksom en hörnkon och här. Och så skulle man gå in här och söka. Och då i vanliga fall, ja, jag gillar att söka liksom från vänster till höger och ta mitten i slutet. Men nu tänkte jag att jag har en klass 1 hund som jag vill gärna ge något konkret i början att söka av. Så då startade på den här lastpallsdetaljen. Så vi sökte av den och sen drog jag mig hit. Här var det som en port. Det var en port här också. Med någon skiva som låg där eller uppställd. Så att jag började med något konkret och sen gick vi in på den här porten. Sen var min strategi att söka av hörnet, porten där, de här kanterna på de här kubformade sakerna och de här två grejerna. Och sen om jag liksom inte har fyndat något där så skulle jag avslutningsvis gå och söka av den här typ tråkiga väggen då, som jag tyckte skulle vara svår att starta med. Så kunde jag ta den på slutet när han hade kommit in i jobbet. Så vi startade, sökte av den här, sökte av den här väggen. Här så drog han, fick han lite intresse, drog ut en sväng men jag stod kvar bara för att kolla. För jag ville ju få med ordentligt här. Och då började han stå här och jobba och hitta en, ding, liksom rakt in i väggen där. Vilken fyndig gömma, eller hur? Och roligt att jag litar på han till slut. Han fick ju visa en liten stund, men jag var inte så att han släppte och fick gå vidare. Utan jag förstod i alla fall, tyckte jag, inom en rimlig stund att den satt där. Så där lyckas vi hitta. Kul! Nästa sök var fordonssöket. Den här fina rektangeln var en skoter, en snöskoter. Och det här var en släp. Och min plan var här också, börja här på skoten, jobba mig runt. Och om han skulle vara liksom väldigt sugen på den här så tänkte jag att då kan jag jobba och fortsätta göra liksom klart skoten. Märker jag att den är totalt ointressant, då tänkte jag att då kör vi in på släpet och tar den rundan sådär och tillbaka. Ja, hur gick det då? Ja, men han var väl ganska noggrann på skoten här och allting. Och när jag kom hit och tänkte jag, det är så liten bit kvar. Så vi kör klart det där. Sen tog jag och anvisade han väldigt tydligt här. Så vi fick ett noggrant sök av baksidan. Ding! Då satte vi en där. Så då fick vi den, tyckte jag, ganska fort. Och det kändes ju trevligt. Jag vågar lita på att där var den. Avslutningsvis gjorde vi behållarsök och inomhussök. Behållarsöket var i ett sånt här långsmalt rum. Där man kom in här, startkoner här. Och jag uppfattade som att det var ganska mycket kartonger inklämt på en lite mindre yta. Så att jag såg en risk här nu att det kunde liksom blåsa från en kartong på en annan. Så att jag tänkte att här ska vi ta det lugnt och inte liksom dra i tofsen för tidigt. Utan vi ska säkra att det är rätt låda som man har hittat. Så då startade han och hade han lös. Det tycker jag väldigt mycket om. Om hunden liksom klarar av det. Att den får vara lös. Och känna att den är självständig och kan själv. Så då gjorde han som en egen lov ungefär så här. Då höll jag koll vad som hände. Så ungefär så där så kom han tillbaka. Känner jag. Då har vi fått med oss ganska bra. Men då hjälpte jag sen och följde mig in. Och sa nu ska vi kolla även hörn och lite andra rackare som har smitit undan. Så då visade jag där och så blev han jätteintresserad. Och då tänkte jag också, vänta nu, den kan ju inte blåsa på så många om den sitter i ett hörn. Så då köpte jag ett sån markering och så var det rätt. Trevligt, trevligt. Men jättebra tycker jag att han fick göra sitt eget sök först och så jobbar vi noggrant sen.
Sen var det då inomhusöket. Man fick som starta i en folla här. Här var det någon sorts stol och här var det en andra bänkar eller någonting sånt. Här var det en stol och här var det en stol och här gjorde jag en liten dum sak på banvandringen. Jag såg att det hängde ut som en sladd här med en kontakt och tänkte, vilket busigt ställe att sätta en gömma när den var liksom lite inklämd så där mellan stolarna. Och jag tänkte, jag ska inte tro att den är där, men jag ska i alla fall kolla av det, att det är ett misstänkt område. Och se till att jag får med mig det där och inte missar det i alla fall. Sen var det bord och bänkar här, likaså, eller såna här skolbänkar här också, och kanske något där. Och jag minns inte riktigt hundra. Men min plan, vi hade 4 minuters söktid, min plan var att gå in, starta här, köra löst. Så bara ge en start här. Sen skulle han få söka fritt, tänkte jag mig, runt. Och så skulle vi ta dem här, och så skulle vi ta dem där, och så skulle vi ta så där, och så skulle vi ha fått med oss allting, hoppades jag. Och då blev det så. Vi startade där. Han jobbade på jättefint. Här för övrigt var det som en dörr ut sen. Han jobbade jättefint här runt. Han fick inte med sig den där, utan han genade lite så där. Så jag tänkte, jag väntar, tänkte jag. Och så far han här, och så här börjar han vända och greja på. Kolla även noga på benen här under bänkarna. Och jag börjar förstå att här är det hett. Men jag tänker att den här dörren, känner mig att det kan ju blåsa in från den. Kanske kan den också ha blåst med en doft från den där, om den satt där. Men han jobbar i alla fall runt här. Och sen jobbar han in här och hittar i en tröskel där. Tydligt gör han och visar att där är den. Så då säger jag markering och det var rätt. Och då fick vi därmed vårt tredje diplom i tävling samtliga moment. Så nu är vi i tvåan och har fått den där NV1-titeln. Kul, va? Jag får höra nu, funkar det att jag ritade? Förstod ni någonting? Fick man något tips om lite strategi och tänk i alla fall? Eller ska jag bara göra sånt här när jag har bra filmer från områdena? Berätta!